Nu är den här. Kräksjukan pratar vi om då. Usch, jag tycker bara man börjar prata om det så får man lite så här, jag, jag känner att jag sitter en sån här bit ifrån dig för att undvika om att det fall. Jag är inte där än, men jag har accepterat att jag kommer att komma dit någon gång. God morgon Camilla. God morgon. Kan man fly från eh, kräksjukan? Alltså det är ju väldigt svårt när det väl är här. Och nu är den här som ni säger och det är ju... Virusen de flyger ju överallt, och bland barn är det ännu svårare som slickar på saker, och hostar och dreglar och har sig. Mm. Så det är svårt. Sen kan vi försöka genom att tvätta händerna mycket om ja, vi pratar åtgärdspaket då, så det mm. låter som politik men det är kräksjukan, ja. vad skulle du säga då? Alltså det är det här är klassiska, tvätta händerna med tvål och vatten. Efter toalettbesök, innan vi ska äta, när vi kommer hem från förskola, skola mm. så gör vi i alla fall ett försök. Liksom. Och inte bara handsprit utan tvål och vatten. Liksom. Ja, handsprit hjälper väl inte alls? Nej, det oftast inte utan tvål och vatten. Mm. Men då, hur vet man då, hur kan man konstatera att nu är kräksjukan här? Ja, att om man börjar spy. <laughs> alltså, inte om jag får det. <laughs> Nej. Förstår jag. Då, då, men hur, nu säger man ju, nu säger alla så, ja. att nu är den här. Hur vet vi det? Att... Det är väldigt mycket på akuten. Det är mycket ja. barn som är inne och kräks och diarrär, liksom. Men du, Jag vill ju armbågshälsa med dig, mm. men så sa att det spelar ingen roll. Vilket är svårast? Att liksom, alltså, viruset smittas så, eller smittas... Ja, både och, faktiskt. Både liksom att det, kontakt och i luften. Så att Det är därför det är svårt att skydda sig. Okej. Okay. För jag trodde att det var ett steg ju, men, Ja, men det är, för då får vi direkt kontakt. Men står vi så här jättenära och pratar, och mm. du har... så, Absolut. Varför kommer det alltid en vinterkräksjuka på vintern? Eller är det så att, att det bara kallas vinterkräksjuka för att det är vinter? Just det man kallar vinterkräksjuka är ju ett typ av virus okay. eh, som är väldigt smittsamt. Och det uh. är det de flesta pratar om hela tiden, vinterkräksjuka. Men det finns fler virus uh. som ger magsjuka. Man kan få sommarkräksjuka också? Mm, ja, okay. Nej, alltså det är ju ett namn, vinterkräksjuka, uh. för ett speciellt... Specifikt virus. Kan jag säga. Okay. Men då konstaterar vi att de flesta av oss kommer att få det, annars har vi lite flytt. Mm. Eh, vad, vad ska man, eller kan man göra hemma då? Ja, alltså alla får ju faktiskt. Vissa är ju tuffare och klarar det bättre. Det verkar som att vissa är fler benä eller mer benägna att få kräksjuka. Men barn när barn får magsjuka så är det viktigaste att tänka på hemma att de behöver få i sig vätska. Eh, den största risken när barn får en magsjuka, det är uttorkning. Och små barn är mycket känsligare än större barn och vuxna att drabbas av uttorkning, vilket de kan göra fortare. Mm. Och det är ju också anledningen till att man kanske hamnar på akuten och i värsta fall inläggning med dropp. Och det är ju det vi vill undvika om vi kan hemma. Mm. Så att det viktigaste att tänka på hemma, det är att börja på med vätska. För att, att kräkas i sig mycket är inte farligt, utan det om vi inte lyckas fylla på med den vätska och de salterna som barnet förlorar. När du säger vätska, vad, mm. vad tänker du på då? Då tänker jag främst vätskeersättning, för det har även salter i sig. Eh, så att, eh, och det behöver vi börja med direkt hos barnet, så att de inte förlorar för mycket. Efter första... Ja, alltså, ja. Sätter de igång och kräks mycket, då är det börja, börja med vätska hemma. Det, man kan i... köpa vätskeersättning, men mm. du har också ett recept på hur man kan göra det själv. Ja, eh, inte som jag själv har tagit fram, men det finns mm. recept på hur man gör egen vätskeersättning. Eh, det bästa, är dock, det bästa är att ha köpt hem faktiskt så jag har det när det kommer. Mm. Eh, men om jag, så jag slipper kasta mig ut när, det, mm. när de blir sjuka. Men om jag inte har det så kan jag koka egen. Mm. Eh, och det viktigaste då bara är... Jag tittar på receptet här som vi har lagt, lagt upp. Mm. Vad är speciellt viktigt i det, det här? Det viktiga är att man följer det här. Ja, att doseringarna måste vara exakt rätt. Eh, för att Annars kan vi rubba barnets saltbalans åt andra hållet. Det är därför det är säkrast att använda det som är från apotek och affärer. Mm. Eh, så, och sen ska man smaka på den först. Det ska typ smaka tårar. Eh, så bara lite, lite salt. Sen, det här, det här, ligger upp det här på tv4.se. Ah, alltså ah. eh, när, när de blir sjuka hemma barnen så tycker jag eh, att man inte bara kastar sig till akuten. För att man, Även om det är tufft att se de här små barnen som en liten trasa kräkas mycket så behöver man inte tycker jag, åka iväg bara för att de kräks. För Att kräkas mycket i sig som sagt, är inte farligt. utan Det ser ut så vid en magsjuka. Mm. Mm. Är det en häftig magsjuka då kräks man mycket. Mm. Så att börja hemma, för man kommer inte göra jättemycket annat på akuten till att börja med, mm. än att få i dem vätskeersättning. Mm. Och det är mycket bättre att göra hemma i en trygg miljö. Plus att man inte smittar ner hela akutväntrummet. Ja, eller kommer hem med en annan sjuka. Mm. Risken om vi åker in, det är att vi får sitta där i tio timmar och så kommer vi hem med ytterligare en annan magsjuka. Mm. Så att börja hemma, var lite cool när det kommer, och, men förstå att det är viktigt att de får i sig vätska. Mm. De måste få i sig vätska, för annars blir det allvarligt och då kanske de måste läggas in. Men när munnen är så här, Mm, precis. Mm, och barnet är... sitter borta i det hörnet så här och mm. inte vill. Nej, så... hur, hur, hur ska man hantera så det? Så är det ju kanske ofta, att de inte ja. sitter tar emot det här så himla bra. Eh, för det första då, så är det så här, vad, hur mycket ska vi ge dem och vad ska vi ge dem när mm. de börjar kräkas? Och då kräks de mycket och häftigt. Eh, så bruk, alltså det är ingen idé då att låta dem dricka en hel mugg, för att då kommer det bara komma upp. Utan mm. generella regeln är lite ofta. Så då brukar man säga en till tre teskedar bara, var femte minut. Mm. Och börjar, och Det är, det är ungefär 5 till 15 millilit fem milliliter, eh, eller en liten klunk, var femte minut. Och Kräks de då får man vänta 10 minuter och så får man börja igen. Mm. För Då kan magen liksom ta emot det här. Mm. Eh, och Vill de inte nu, då, de bara totalvägrar, för det första måste vi som föräldrar bestämma oss. Det är det här som behöver göras. De behöver få i sig vätska. Det kommer inte hända något annat på akuten. Liksom. Så att börja hemma. Och Då får vi vara övertygade att det är det här som ska hända. De känner ju direkt om vi tvekar. Så bestämmer er, att nu ska vi få i dem vätska. Och sen får man vara lite rolig, då, så att det blir lite roligare. Då kan man använda en doseringsspruta. Alltså en vanlig sån här, som man kan få på apoteket. För det är både lite roligare att suga på en sån. Och sen om man sticker in den i mungipan och sprutar upp i kinden, då sväljer de ofta automatiskt. Mm. Eh, och så har man lite koll på hur mycket de får i sig. Och Sen kan man använda ett sugrör och göra som bartendrarna gör. Alltså Stoppa ner i glaset, håll för, ja, lyfta det. upp, så har man en lagom liten klunk Aha. i ett fint, prickigt eller randigt sugrör, som är mycket roligare. Men kan man inte också kan man inte, få, kan man inte muta dem med lite om det nu är så svårt lite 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 saft Absolut. Alltså, det spelar väl ingen roll bara att få is Nej. Alltså, vill de får i sig Alltså låt dem dricka det de vill ha. En isglas? Absolut. Isglas är bättre och saft om jag vill ha det idag så är det bättre mm. verkligen. De får dricka det de vill. Nu är vi kvar på hemmaplan, där du tycker mm. att man ska börja. det, mm. det hör vi tydligt och klart. Men vi De här olika signalerna och olika mm. tillstånden... Då, mm. Hur ska man tänka om innan man börjar åka inåt? Ja, eh, det är ju vissa tecken som, som är väldigt viktiga att ha koll på, som man, där man absolut ska åka in. Det är inte det jag säger, att vi inte ska åka till akuten, utan börja hemma. Men varningssignalerna mm. det är eh, om barnet börjar bli på, så trött är man gör med men påtagligt slö. Mm. Alltså ointresserad av sin omgivning. De vill inte busa, de vill inte leka, det går inte att få dem att skratta. Det är tecken på att de kan börja bli uttorkade. Mm. Att de börjar kissa mindre och sällan. Mm. Eh, att de får mycket ont i magen eller hög feber. Eh, eller självklart om det är blod i kräkningarna eller ena, då måste man ju in. Så att... man, märker, man kan tänka sig plötsligt slö och ointresserad, men de är så trötta. Mm. Det är det skillnad. Det är skillnad. Men jag har sett hur det ja. ser ut och det, man märker det är någonting ja. annat. Och då ska man åka in, absolut. Mm. Mm. Avslutningsvis, något mm. mer som man ska tänka på? Ja, alltså, Tänk på det här med smittan. Alltså, det är mycket stor risk att resten av familjen kommer att drabbas, men försök. det var ju du duktig på, att Isolera den som är sjuk. Och de här. Alltså, använd engångshanddukar eller pappershanddukar. under de här dagarna. Stoppa alla blöjor i, i en påse och stäng den. Eh, tvätta händerna. Och sen Gå inte tillbaka till förskola och skola. Det är två dygn som gäller. efter sista. För Annars snittar ni resten av omgivningen. Mm. Och sen, gör det så mysigt det går under de här dygnen hemma. Musik, filmer, gör det lätt att springa på toaletten, byta blöja eh, och håll ut. Vi får en, håll eh, ut, humbles. hörni! Med de Tack. orden så säger vi vi är strax tillbaka. <laughs>